tänkte jag att vi kan snedda rakt över här. Mm. Och så ta ner, komma ner den här vägen. Jajamän. Idag så ska vi ut och göra en inspektion med helikopter. I och med att det har snöat en hel del, främst i vårt norra distrikt, så kommer vi att åka upp och göra en inspektion hur mycket snölast vi har på våra ledningar. Och bland annat se var vi ska sätta in insatser om det behövs. Vi flyger ju, allt hänger på väder och vind. Vi kan ta det nästan 3-4 gånger per år om det behövs. Men under vintertid nu är det mest snölasten som vi måste hålla efter och se att vi inte har allt för mycket på linjerna. Det här är ett väldigt effektivt sätt och snabbt sätt att se hur vårt nät ser ut egentligen. Varför vi tar helikopter till hjälp är för att det går mycket, mycket fortare. Att vi har ungefär en totalt över 80 mil, 30 mil isolerat. Om vi skulle patrullera det efter marken, då skulle det ta väldigt lång tid. Med helikopter så gör vi det på en tiondel av tiden. Idag såg det väldigt bra ut och vi har bara hittat på två ställen där vi har snölast. Nu kommer jag att skicka ut ett lag som består av två montörer som far ut med skoter och kommer att slå ner med snökäpp islasten.